Så, allihopa, vad roligt. Nu är vi tillbaka igen. Ja. Nu har det blivit dags för Super Mario Maker-tävlingen, eller finalen i Super Mario Maker-tävlingen. Mm. Där vi inför det här då har utannonserat att vi vill ha in Super Mario Maker-banor till oss. Och vinnarna vinner, eller vi kommer spela fyra finalister. Fyra finalister och några bubblare kan man säga. Men ja, finalisterna är finalisterna och bubblarna är mer om vi får tid och sådär. Sköna banor som vi gärna vill visa. Visst, och du har suttit och agerat lite grann som ett filter innan. Ja, jag har inte gjort det. Min sambo och en annan härifrån har gjort det. För jag vill gå in med färska ögon. Jag vill inte se banorna i förväg. Så ingen av oss har sett banorna? Nej, härligt. Och det här är banorna vi har fått in från tittare då? Ja, precis. I förväg då. Ja. Vi har ju utannonserat det här några dagar innan att vi kommer att ha Mario Maker-tävling och vi vill ha bidrag. Vi ska ju försöka ta fram den bästa Mario Maker-banan. Mm. Vad har vi för kriterier? Vi har inte pratat lite om det här, känner jag. Vi har väl sagt, det är personlig bedömning, helt enkelt. Vad vi tycker bäst om. Det kan vara en svår bana, det kan vara en kreativ bana, det kan vara en rolig konceptbana, det kan vara en bana som tar oss helt by surprise. Men det får vi väl komma fram till. Och vi har tid på oss, så att... Vi har ju försökt att tänka till... Tobbes mick är för långt bort från hans mun, får vi besked om här. Aha, okay. Ja, okej. Du har ju micken för nära mun. men jag tycker vi är som så att vi börjar tanka hem den första banan. Yes. Vi ska upp närmare din mun också. Du ska upp. Ska jag upp? Ja. Men jag är tydligen okej. Okay. Alltså, nu får jag tummen upp. Viktors... I linje med läppen. Så, hoppas vi hörs bättre nu. Kod ska du ha. Kod ska jag ha. Ja. Jag tänkte säga att vi har ju valt ut oss tre som domare i den här tävlingen för att jag tror att vi har ganska olika syn på vad som är en bra bana. Mm. Tobbe till exempel älskar svåra banor. Jag gillar ju svåra utmaningar och kreativt svåra utmaningar gärna. Jag tror att du, Mr. Speldesign här, gillar andra saker. Mr. Speldesign? Jag är interaktionsdesigner. Okej. Så jag kommer ju titta mycket på hur man jobbar med hur man presenterar ett problem för spelaren och hur man ger spelaren... förslag på hur man ska ta sig fram och var man lämnar utrymme för experimentlust och liknande. Det känner jag kommer vara min del av det hela. Jag gillar ju banor som är märkliga. När jag gör banor själv blir det alltid så att det är, jag ritar en liten gubbe och så tänker jag att de här mynten, det är när han spyr och så ska man upp med något, hoppa upp i något rör och så vidare och så. Du skulle gilla en Cthulhu-bana som jag gjorde. Okej. Det är Cthulhus huvud som är banan. Okej. Nästan alla mina banor är konstiga och ganska dåliga tyvärr. Jag är inte särskilt bra. Det är väldigt få som spelar mina banor. Men... Det är i Mario Maker man upptäcker att en så här speldesigner drömmar. Mm. Kanske inte, man kanske inte är så bra på det som man hade en bild av att man skulle vara. Liksom. Nej, precis. Vad jag har hört så finns det... Ivan. Den är i jackfickan, Ivan. Min bilnyckel är i jackfickan. Yes. Det är live. Ja, det är live. Men vi det tar ett talade hem den, så vi laddar in i första banan då. Ja. Jag tänkte jag läser bara upp de här. Och vill ni där hemma också testa så kör igång ett Wii U och slå in samma kod då. Mm. Då är det alltså 9-6. 9-6. Fredrik David. Fredrik David. Fyra stycken nollor på rad. 1, 2, 3, 4. 0-0. 00 96 96 Fredrik 4 Fredrik 4 5 Cesar 5 Cesar. Ja. Ska vi gissa då att det är hexadecimalt här? Det här är hexadecimalt kodade banor. Man kan faktiskt genom det här räkna ut hur många banor det finns i Mario Maker. Aha, vilket det en gång gjorde. Okay. Det var för några veckor sedan så den siffran gäller förstås inte längre. Här har vi spelhjälpen då. Guide Clown Car av Robin. Ja, och det här är Robin. Det verkar vara New Super Mario Bros. New Super Mario Bros. U, som är så fint. Du kan klicka download där. Det räcker nog med play faktiskt. Nej, det räcker nog med play tror jag. Just download, då kan du ta hem den så att du kan redigera. Just det, nu är vi i redigeringsläge där. Vad gör jag nu här? Du går på B för backa. I backar bort här och så kör vi play. Jag har ju aldrig rört Mario Maker, jag har inget Wii U så jag är lite obekväm med den här. Det är väldigt intuitivt och fint hela interfacet när man bygger banor faktiskt. Ja, skaka på saker och slänga en svamp på något så blir den större. Ja, precis. Men ska vi alla spela varsin gång eller? Ja, det tycker jag. Vi ser, men vi kan köra. Åh, där är clowncaren som du ska guida. All right. Åh, guide clowncar. Okej. Okay. Whoopsie daisy. Autodrop, spännande. En tydlig pil som säger neråt någonstans där. Ja, ska där vi... Där är ett rör. Vad står det? Vad är det här? Ah, det var reset. Fel. Reset. Nej. Det går att ta sig upp. Fel. Ja, det måste gå. Ja. Hur guidar du clownbilen då? Han slår på något och nu är det öppet borta clownbilen. Just det. Smart. Okay. Smart. Så. Och sen när tiden går ut.
Hur guidar jag clownbilen? Den jagar ju dig nu. Jaha, jaha. Du får bita den liksom. Nu är jag med. Nu kommer ju den kunna nå dig dock. Oh, nej! Okej, okay, reset. Jaha, ja. Reset. Smart. Ja, ändå. Ja, okej. Okay. Oh, okay. Nu är jag med. Mycket bra lösning för resetten. Verkligen. Ja, det var det. Så att man inte liksom måste... Då ska vi göra det här då. Chomp där. Ja. Så. Kom, kom. Det här var fyndigt, Robin, måste jag säga. Sitter ett extra liv i clownbilen? Jag tror du ska andra sidan här. Då. Spring nu kanske, under den. Eller? Ja, du ska upp med den, tänker du. Så tänkte jag, ja. Kan du de där blocken kommer du inte igenom. Nej, annan. Det är engångs... Ah! Nu är du inte guide... Undrar nu om Tobbe har... knäcksystemet? Ja, visst. Eller är det bara första delen som är guide? Nej, det är nog... Det är nog flera sekvenser. Så det, guidingen var den första delen. Spännande. Okej. Okay. Nice. Mm. Ja, då har vi så explorer face i början när vi liksom kollar vad som finns. Där finns det ju risk att du nu har... Okej, okay, och det är så här jag ska guida den då. Just det, man kan vägghoppa eftersom det är den gamla. Kan man vägghoppa? Jag tänkte precis säga att det inte finns så mycket hinder, men där kommer ju några sådana. Ja, där finns det risk för död. Här är det ju här stopp. Här måste då. Du ju flyga. Där är det stopp. Kanske reset här då. Ja, reset. Smart. Det är nog en genväg där kanske. Nej. Okej, kommer man dit? Till en supertydligt one way only område. Verkligen. Okej, där. Ska vi boom. Så då, nu ska vi Han är där nere. Den är i jackfickan. Innefickan på min jacka. Den hänger på stolen jämt i ingången. Men hur ska du få honom att droppa där? Du måste gå ner en våning. Du måste springa runt honom och baita ner honom. Ja, för då låser han in sig nu. Nej. Ja, men du till där. Du har till höger. Kolla. Bang. Så. Och så guida. Och så nu ska du ta dig upp där, ja, för att locka honom upp ovanför. Yes. Ja, den skriker till och med någon slags fanfar varenda gång man... Bra att han har fått, alltså... Så, nu har jag låst honom där. Det är en till reset som vi inte har sett förut. Den där dörren har vi provat den. Vi behöver ju en till sån thump. Där är en, men den... Jag vill ju inte gå ner. Ja, men här kan du säkert hoppa dig upp. Nej. Det är lite för långt, va? Ja, du har ju en reset här borta. Den här musiken är hysterisk. Okej. Okay. Vad ska den göra? Var är han? Den stompar på ett... Okej. Okay. Du vet, han är ju där uppe nu. Men du. Nu... Nej, du kommer inte igenom den där. Attans. Ska vi resetta då? Ja, vi får gärna göra det. Ja, spännande problemlösning. Verkligen. Jag gillar när man skriver grejer med mynt eller block eller någonting sånt där. Jag tycker jättemycket om när det står. Kom jag in i den där dörren? Jag kom därifrån, va? Ja, precis. Du äntrade. Tror vi att... Var vi rätt på det där att vi ska få upp honom där? Ja, det måste vi vara. Det är bara att vi måste få honom längre bort. Ja, du kommer ju bara så långt på det här. Du måste... Ja, jag måste ta det. Just det, men du måste förbi det första hindret. Det är det som är det viktiga. Jag kanske kan... Nej, för sig. Ja, så ja. För när den då är... Då baitar du honom så, och så går du upp. Hur många i chatten tror ni det är som har lösningen redan? Och är så här, men ser ni inte att det är så här? Jag tänker så här nu. Det andra bumpen, just det. Eller två. Och gå upp till den här. Och så hoppar jag, nu har jag förstått här. Så. Och Tobbe fått feeling. Fast den bumpar. Ja, men den spanade ingen. Du måste spana en, backa tillbaka bara. Eller? Så, bang. Nu. Så, och just det, för nu ska du droppa ner fort så att han hinner hela vägen ner. Det är det som är det riktigt svåra. Att hinna med hela vägen hit, för sen har du honom. Nej, titta. Ska vi kanske ta och läsa beskrivningen av banan som faktiskt skickades in samtidigt? Ja, det ska vi kunna göra. Då ska vi se. Robin beskriver så här. Hej, min bana är ett pussel. Du ska försöka leda clownbilen genom en labyrint.
Rör är en reset, det vet vi ju. Så om klambilen råkar klämmas eller du råkar gå för långt så kan du gå till rören för en snabb reboot. Ja, så då vi... Så visar det reset i den då, ja. Där är... Den spånar där. Bang, så. Kom. Okej. Okay. Ja, upp och sen ner. Och det här är gjort för det ska ta tid. Så vad har vi resetten nu då? De här engångs... de här one-way... Det här är spännande. De finns inte i något annat Mario att spela. Nej, de är unika. Jävlar, vi måste tajma det där. Du, ser du att du har Dwangoinks ovanför? Du kan få dem att studsa mot dem. Nu ska vi se vad... Vi har nu nått 60 000. 60 000? Då tackar vi så mycket för det. Oj, den åker... Okej. Fan, okej. Det här är med... Undrar om det går för upp den så? Det går nog, ja. Jag måste tajma den. Du ska bara vara jäkligt snabb så fort du ser den. Lite den är så snabb. Nu ser jag ett hinder som jag har glömt. Tiden. Ajajaj. Gå på tid. Eller det gör du ju alltid såklart. Hörru. Lade du märke till om tiden var förändrad från ordinarie? Nej, det tror jag inte att den var. Det var 500 som... Såja. Nu är du med clownkungen. Ja. Hoppas det sista dörren. Nej! Det är lite elakt. Det var jävligt elakt. Så tar du från början. Ja. Nej. Lite elak, såhär checkpointlös, så att det går inte att göra checkpoints, men att ha dödsögonblicket så sent. Verkligen. Men den här är ju väldigt bra, för här är det ju också att du det lär dig väldigt snabbt. Ja, precis. Jag tänkte säga det här. Det är väldigt bra upplärningskurva här. Heter verkligen det här clownbil i Mario-universumet? Jag har aldrig, alltså i NES, eller säga i SNES-spelet. Vänta nu, vart skulle jag nu? Ja, just det, här bort, ja. Så har jag aldrig riktigt sett det där som en clownun. Nej. Eftersom det var i 2D då. Jag såg det som en sån här Kalle Anka-näbb. Okej. Okay. För att, jag tyckte så, det såg som att vet, man ser inte djupet för det är ju 2D. Ja, just det. Men jag tänkte att det var en sån Kalle Anka-munns-grej liksom. Det kan ha att göra med att jag nog satt och ritade mycket under den här perioden och försökte just lära mig rita Disney-näbbarna för ankorna. Just det. För jag tänker ju, när jag tänker clownbil, då tänker jag ju en bil som det kommer ut väldigt många clowner ur. Alltså en liten bil med många clowner. Eller jag tänker kanske den är typ så Twisted Metal, där har du en clownbil. Ja, just det. Ja. För det där är ju typ en flygande bil som ser ut som en clown. Nej, det är så mycket av en bil. Nej, det är det inte, men det är ett fordon i alla fall. Helikopter skulle det snarare beskriva. Ja. Clownhelikopter borde den heta. Clowncopter är säkert vad den faktiskt heter i någon manual någonstans. Jag undrar vad den heter på riktigt. Det kanske det finns någon i chatten. Jag hoppas det. Det var liksom en hint till att någon skulle skriva in det. Så... Jag gillar de här extra grejerna med ljus och ljud som man kan släppa på. Det går att göra egna ljudeffekter, men från vad jag har hört så följer det inte de med på internet. Nej, de är alltid tyvärr. Lokala, så att du inte ska kunna skapa en obekväm situation. Ja, så att säga. Precis. Det är för tungt för dem att hosta alla miljoners banor också. Fast alltså, det är ju inte många sekunder du har på dig. Förvisso, men det skulle bli mycket snoppar i ljudform. Ja, eller bara... Alltså, svordomar, mobbing, allt möjligt. Ja. Så man ser ju själv framför sig hur en så här mobbare från skolgården gör en bana som heter Fredrik i huvudet. Och så är det någon som säger något elakt om Fredrik på den banan. Ja, precis. Och så säger någon annan mobbare, det här ska du spela. Men jag har ju konceptbanor där jag vill ha mina egna ljud med. Det är lite frustrerande att inte kunna göra det här kräksljudet till min kräksbana. Men du jobbar ändå så, du gör inte som så att du bandar från stereon liksom, att det ska vara... Nej. Här vill jag ha Lady Gagas... Nej, jag gör mer paparazzi. Bara fula ljud själv. Jävla clownbil. Sådär! Det där måste ju vara sista där, va? Tror det? Jag tror det. Här är mer. Nej, okej. Nej, kolla! Vad står det? SH? Spelhjälpen. Och så ett hjärta. Lägg din clowncar ju. Ja. Bra jobbat, Robin. Ja, det var det. Den var mycket fin. Jag förstår att han är i final. Ja, absolut.
Det gjorde smart du riktigt bra. Smart bana, verkligen. Jag gillar när man kan spela en bana så är den smart. Riktigt sådär, wow. Mm. Men också välbalanserad, det var aldrig för svårt. Nej. Dödsögonblicket, att vi också gick på dödsögonblicket. Mm. Att vi verkligen fick se och känna hur jobbigt det kan vara. Det är bra balanserat, det kändes aldrig som att det fanns några sådana flaskhalsögonblick där man verkligen kunde göra bort sig ordentligt. Mm. Och han har tänkt på att sätta in en reset ifall att det skulle vara. Det är smart. Det är riktigt smart. En fin detalj tycker jag att Guide Clown Car, det känns lite Super Marioskt i namnet, tycker jag. Så ja, starkt jobb. Vi tar nästa på en gång. Jag kan skriva in här. Vart går jag in för att göra det? Du trycker på den lilla, vad heter det, förstoringsglaset uppe i hörnet. Söket. Yes. Ja. Där ja. Mm. Nästa bana. 03, 1 Fredrik. 4 nollor på rad. Återkommande tema. Ja, ja. 00, 94. 40. 26. 26. Okej. Okay. Jag vill inte sitta upp så länge. Do not eat Mario. Ska vi se här, Fredrik? Vill du ta och spela lite? Absolut. Ja, Do not eat Mario beskrivs så här. Detta är vad som sker när man försöker äta upp en livslevande Mario. Mm. Varken ditt gomsegel, magsyra eller tarmludd kommer kunna rädda dig nu. Det här låter som en bana för mig. Alltså, jag ser på stillbilden att det är på bilden där uppe så känner jag att det här är en Fredrik-bana. Ja, absolut. Det här är, ja. Men nu kör vi, tycker jag. Nu kör vi. Och det är Jonas Berbres som har gjort det här. Nu är frågan, jag är ju Mario. Så att jag antar att det är liksom, blir inte uppäten. Du går just nu på tänder. Ja. Ja. Och jag antar att jag ska visa att det där är det gomseglet där? Ja, det är gomseglet! Det här är en liten hand då, såklart. Ja, som stoppar maten i mun. Nu ska vi Är pengarna någon slags breadcrumbs liksom? Ja, precis. Passar det för gomseglet, men du måste nog upp där. Jag tror jag nog jag kan liksom sådär. Okej, du är upp i näsan nu alltså. Det är hår här i näsan. Vänta nu. Du kommer inte få snor! Wow. Men om jag åker ner där? Är det ögat där uppe som kollar runt? Ja, jag prövar att åka ner istället. Ska du upp på handen? Men, do not eat Mario. Du kan såg ni ögat? Fattar inte riktigt. Ja. Nej, jag missade det. Det var där uppe. Så, vi går upp här. Så. Du kommer ju upp annars på den. Nej, ja, nu är jag med. Ni ser ju här, nere i magen. Sten. De ska bort. Han magsten. Ja. Nej, men det här är ett powerblock här. Ja, såklart. Du frågar om man kan... Ser du, där uppe jag måste vara ögat. Det är som cirkulerar runt. Nej, jag kommer ju inte ut. Ja, men... Jag slängde in det där för jag tänkte jag skulle ta en väg och bara med den. Du får resetta. Kan du hoppa igenom röret? Nej. Det är ju one way ticket också på det där. Start over. Ja, det går inte. Litet minus där kan man tycka för att man kan fastna. Ja, fast det är väldigt svårt att försöka täcka upp för alla. Nej, men såklart. Varianter. Man märker ju vem som är sämst här. Jag har inte spelat den. Du behöver inte oroa dig. Nu ska vi se. Men high concept-planer är alltid intressant. Ja, verkligen. Det svåra är ju att se liksom om så här, håller den även som spel... Alltså ur ett gameplay-perspektiv, håller den även där. Du måste ta den alltså. Nej, men vi gör så här. Okej, ska vi fundera vart ska vi sända dem? Ja, du ska ner och så ner i magen. Du får en till! Ta med dig den! Ja, just det. Smart. Härligt. Så faller vi ner. Nej! Vill du prova? Ja, då får du ta chatten lite. Absolut. Jag kände när jag hade dött typ 10 gånger på rad efter 30 sekunder att kan passa micken lite. Nu ska vi se. Men, jag blev nervös här. Nu får jag dö så mycket så jag passade på att dö också. Och annars när jag sett mig alldeles innan här var urusel i Super Mario Sunshine så jag känner att jag har redan etablerat vad min som ligger. Nu är jag bara för trött. Jag ska inte prata med den jag spelar. Ni får prata lite så kör jag bara. Joel Fredriksson säger Koopa Clown Car, sometimes called the Koopa Clown Copter or Koopa Copter från Mario Wiki. Sådär. Lägg märke till min tystnad. Mm. Ja, det är bra. Men då får ni se till att det tjötas ändå. Ja, absolut. Spring igenom näshåren. Och det är ögat. Hur ska vi tolka dem där? Munnarna? Det är väl roligt med snor. Tänker jag. Kom ihåg när du ska ta den igen sen. Ja, det är lika bra. Ta bort mynten. Ja. Så. Och nu bara fall en bit. De springer där uppe. Men jag tänker vara försiktig. Au! Jag tänker vara försiktig. Jag ska bara inte. Om du springer på tänderna. Jo. Men jag... Jag ska sluta prata, nu ska jag bara spela. Okej, absolut.
Läste fokus. Beskrivningen, det gjorde vi. Jag läste beskrivningen. Mm. Tarmludd. Jag ser fram emot tarmluddet. Alltså, vi måste ju komma ur en tarmen någonstans. Ja, ja, förväntar jag mig. Ja. Det här är en otroligt mycket bättre bana än den spybanan jag gjorde, kan jag säga. Det ser mer ut som en kropp. Jag menar också, alltså, att titta på vad man har till sitt förfogande här. Att han har valt just den här världen som har de här liksom hudfärgade. Så det är även genomtänkt i vad man ska ha för tema liksom. Ja, visst. Okej, tar vi spring nu. Du ska inte den. Ja, bra. Chillar vi lite här. Ja, vi kan power nu då. Nu jävlar. Men vart ska vi nu då? Nu ska vi ner. Vi ska ner så långt ner som möjligt. Ska försök att undvika dem där, för de tar ju tid att stå på. Ja, du ska in i... Ja, perfekt. Ta den. Nej! Snyggt. Sådär. Och så ner i tarmsystemet. Nu är vi ner i... Ja. Det här är magen då, antar vi. Ja, det är magsyra. Magsyra! Nej! Shit, jag tänker att han har eldfiskar i magen. Jag tror att jag hade svampen. Jag gillar ju inte skon alltså. Men jag måste ha skon. Ja, du måste hoppa på dem då antagligen. Ta den stora. Sådär. Okej, bra. Du kan... Jag ska röja på mig hela tiden. Men vad är det där då som åker runt? Det är väl tarmflora skulle jag säga. Och flygande damskor. Allt är så konstigt. Ja, det är någon med... Vad är det där? Vad tror vi att det där är i magen? Det är molnet med spöken. Ja. Nej, jag vet vad det är. Vad är det då? Nej, jag vill inte säga. Är det bajs med spöken? Nej, men ni ser ju att det är någon slags kryss med... Nu. Det kan vara det. Det menar, det är exit där. Skriv in vad ni tror det är. Tror att det är exit om man säger. Jag tror att det är exit om man säger så. Jag testar om jag kommer ner i det här röret i alla fall. Ja, prova det. Ja, det är bra. Okej, vi tar oss vidare i kroppen. Ja. Där är ju det där är ju gomseglet då. Kan du hoppa ur den? Oj. Nej, det tror jag inte. Jo. Ja, bra. Men jag vill ändå ha den här. Ja, men du kommer ju ut nu, det vet vi. Det var inte helt lätt att hoppa upp dit, kan jag säga. Så. Frågan om jag kommer ut nu. Jag fick precis meddelande om att Ledin IT donerade 1000 kronor. Ja! Tackar vi så mycket för. Tack Ledin IT. Var är du nu? Sen fick vi även en kommentar från Spelinéa som säger munnen är ett korvbröd. Jag vet inte vad det innebär. Nej! Måste jag hoppa på dem? Ja, jag tror det. Om du kanske kan resetta. Ja, men det brukar man kunna. Ja, bra. Bra. Det här är också ett äventyr. Spännande. Jag undrar var det lilla hålet i bakhuvudet där som man var där i. Mm. Nej, jag måste vara ner ovanpå dem. Ja, precis. Så ja. Nej! Nej, de dör av det. Helvete. Det, det är för mycket skill det här för mig, känner jag. Men ska du... Hur... Ja, snyggt. Okej. Smart. Så är det samma sak här. Nej! Det här är ju kört. Nej. Nej, visst, jag kan få en till sån här. Du kan pluppa bort dem, ja. Ja, vad känner du på det? Jag kommer ju inte upp ändå. Nej. Men om du pluppar bort den där, och så tar du lite sats här nere och försöker på något sätt komma upp i det där lilla hålet där. B-jump. Vart är vi nu? Ja, någonstans där jag inte kommer vidare. Övre magmun, kan vi säga. Är det någon sån här... Snygg. Perfekt. Den här kan jag bara mörda. Ja. Och den där nere också. Vad gör den där? Mm. Den pumpar nog ut någonting, ska vi säga. Ja, vi är i tarmarna nu. Det är någon körtel eller något slag det där. Jag tror vi är i tarmarna. Ja, det studset är ju peristaltiska muskler, visst tänker jag. Alltså det här, att hoppa in i en sån här två block, det är bland det svåra som finns i det här spelet. Löv alltså. Interesting. Hoppas. Det där är ju the real exit. Alltså det röret där, om man säger så. Oh man. Ja. My first rodeo, så att säga. Och nu är bara ner. Jävlar. Det är nog någon slags korv. Skulle jag säga. Nej! Jag hade kunnat gått in till vänster och varit safe! Ja. Det var någon slags korv, såg du det? Nej, jag hann inte se korven. Nej, men det var ju det fienden var en slags korv. En stor korv. Så. Ska visa då att det är maskemagen som var där. Ja, det kan vara. Åh, lite binnike. Binnike grejer där, ja. Tejpmask även kallat. En gång i tiden så fanns tydligen bantningspiller som innehöll maskägg. Ja. Just det. Så vet inte jag, det kanske är råttan i pizzan grej. Det vet man inte. Fast jag
tror man ju har sett reklam för det. Ja. Så här, så pass? 1800-tals... Ja. Det var här du menade skulle kunna gå. Ja, fast det gick inte så bra. Nej. Gud, vad utmanande jag lät när jag sa sådär. Jag menade det inte så drygt som det lät. Nej. Jag vill göra en liten push igen för våran stora tävling som fortfarande löper och kommer löpa hela streamen ända fram till imorgon klockan 10. Här känns det en dålig bild direkt. Där man kan vinna, och jag tänker faktiskt läsa upp allt man kan vinna i stora tävlingen nu. För jag vill att folk ska skicka in mer kreativa bidrag. Det är jätteenkelt, det är ju bara att rita någonting eller ta kort på sig, någon kul cosplay direkt eller någonting som är spelrelaterat vill vi ha in. Men då kör vi så här. Paket nummer ett. Man får välja vilket paket man vill ha då naturligtvis. Paket nummer ett är en PS4-basenhet. DualShock 4 20th Anniversary Control. PS4 headset, The Order 1886, Bloodborne, Tearaway Unfolded, Until Dawn, God of War 3 Remastered, Journey Collector's Edition, The Last of Us Remastered, Uncharted, The Nathan Drake Collection. Tycker ni det är värt att vinna för att skicka in ett foto på dig själv i en cosplay direkt du har gjort idag? Absolut, gör det. Vi vill ha mer kreativa bidrag. Sen paket nummer två, Skylanders Supercharger Start Pack till Xbox One. Paket nummer tre, Lego Jurassic Park. Paket nummer fyra, Animal Crossing Happy Home Designer till 3DS. Legend of Zelda Triforce Heroes till 3DS. Chibi Robo Ziplash 3DS. En liten limrik kan vinna i något av de här paketen. Jag har ingen sko. Du kan komma upp där. Mm. Du kan hoppa upp där, för det kunde du där borta. Om du behoppar lite grann. Ja, var lättare än vi trodde. Ska inte göra så svårt för sig. Spelen jag skriver, det var Clown Car som hade korvbrödmun. Ja, ja, men det maker jättemycket sens. Ja. Mario Maker, jättemycket sens. Här får jag ett löv som jag blev av med väldigt snabbt sist. Mm, just det. Ska vi skippa lövet kanske? Nej, jag gillar ändå lövet. Det kanske kan göra att du kan hålla i luften mer med den stora farliga. Ja, du kan göra det där. Så var det här jag försökte. Nu kommer du till den. Såg du en safe zone, sa du? Ja, när jag var liten så hade jag en safe zone. Det lät som du berättade någonting från din barndom. Ja, men så där. När jag var bra. Liten hade jag en safe zone. Åh, nej, han dödar dem. Au! Vi vill ju ner. Okej. I toaletten. Ja. Ja, det var snyggt. Ja, det var Nile. Mycket bra jobbat. Do not eat Mario av Dennis. Ja. Då ska vi se, då kör vi vidare va? Mm. Då tar vi Yes. 994 Fredrik. 0000 00 81 0 Bertil 5 Erik. 0 Bertil 5 Erik. Och den kommer från Otto Elgren. Och den heter Game Helping Hints. Precis. Game Helping Hints. Vill du köra, Tobbe? Ja, varför inte? Och han skriver så här då. Målet med tävlingen var att skapa den smartaste, roligaste och mest kreativa banan. Vilket är anledningen till att denna bana innehåller kluriga pussel och kreativa spelmekaniker. Nya spelmekaniker och pussel gör dock att banan blir väldigt svår. Vilket ledde till att banan byggdes runt en ny mekanik med ledtrådar som tillfälligt visades när spelaren går ner i ett rör. Enter green okay. pipes for helpful hints. Yes. Ska vi se. Vad var okej där och inte okej? Kan vi kolla igen? Kör en gång till. Bra, snabb du var på att snappa upp det. Ja. Okej, nere höger eller nere vänster? Nej, fast det är ju... Jag tolkar det som att det är... Okay. Någonting är okej. Okay. De är okej om man är dålig. Aha, okay. Ta, okay. Inte bli stor, inte någonting. Ja, inte bli stor, inte bli, kunna skjuta, inte döda Goombas. Aha! Okej, okay. Okay. Så då är det ju den Spike... Okay. Vad heter de? Ja, precis. Den. Ja, det är rätt. Aha. Vi dog inte. Bra. Ska vi våga oss... Ja, det tycker jag väl. Nej. Det är avblockat, okej. Okay. Här kan vi gå upp. Och sen är det röret för hints, förstås. Ska vi ta en hint? Jag tror du kommer säga ta vänster. Ja. Ah, smart. Ska vi jobba med de här hintsen, eller ska vi försöka gå själva? Åh, det finns gömda saker här också. Jag tycker vi försöker jobba själva, och behöver vi så hintar vi. Okej. Ja, just det. Så att vi får känna på banan här, också. Här hade det varit svårt att veta. Det här är ju bara 50-50 chans. Ja, sant. Men det vet man ju inte i förväg. Nej. Så jag säger, vi testar utan hinten. Mm. Vad sa du? Which creature is not in the pipe below?
Ja, det är små gåtor. Okej. Okay. Okay, ja, men då tycker vi kolla hintsen ändå faktiskt om det. Den är riktigt klippig. Oh man. Och så har man så kort om tid på sig också. Okej, ska vi titta vad vi har då? Inte in the pipe below. Ja, vi har de tre. Okej. Bomb, bollgubbe och sån med hjälm. Ja, då kollar vi efter dem. Upp med dig. Det är en goomba faktiskt det där. Okej. Ja, en goomba, bomb och en sån sköldis. Är det en goomba? Hela mitt liv har förändrats nu. Där är goomban. Ja, bomben. Där är bomben, det är sköldis. Ja, perfekt. Sköldis, bra namn. Annars yes. Så, alltså, du får ändå räddning ifall att det är inte en outer death. Stand aside and let's make some turn, okay. Du skulle inte bli stor. Nej, stämmer. Nej, men det var ju bara för att välja. Okej. Du styr honom genom att gå till höger eller till vänster. Och spöket jagar dig. Eller det är ju jättesmart. Ja, det här, som har byggt ja, en helt ny fiende. Åh, är det spöken som knuffar honom? Ja, det är spöket som jagar dig. Och du kan stå på den där för att den är så stor. Vad glad jag blir. Det här är ju jättecoolt. Han har liksom hittat på en ny sorts plattform. Wow. Ja. Ja, det där var riktigt nice. Ska vi ta hint eller? Jag vill ju se hans hints. Det är hans pussel. Det här är smart. Inte jättemycket hint. Men är en fjärde av dem? En, två, tre, fyra. En fjärde kanske är ofarlig. Vad kan vi göra så? Det där är någon slags plattform man kan åka på. Okej. En Yoshi. Hej Yoshi. Kan vi kolla vad de andra hade gjort? Okej. Vi kanske dör. Ja, men du aktar på dig. Ja. Wow, okej. Ja, titta. Den var taskig, men jag ville ändå se. Okej, det är sån jävla. Jag tycker banan är snygg också. Det är liksom... Det är fin design på allting. Mm. Och han har liksom ändå ansträngt sig att göra så att det är ett helt skepp. Ja. Liksom. Det är formen. Ska vi ta hint? Det gör vi. Ja, det är klart. Vi vill se hans hint, tycker jag. Okej. Det måste vara... Du ska ta med dig Yoshin upp. Upp till höger. Eller släng in Yoshi där, var det inte du så? Du måste döda Yoshi. Du måste hoppa av. Hur gör man det? Du trycker på det är super, A-knappar längst ut. Cirkel på PlayStation. Ja, it doesn't work. Är inte det hoppa av Yoshi? Jo, men vänta nu, det går. Eller är det något av dem där bak, kanske? Är det en axel? Ja, det var det. Axel. Ah. Nu är jag nyfiken på var dörren hade lett. Ja, verkligen. Var det fel? Okej. Huh? Broken. The bob bomb can blow away your only way up. Okej. Okej, där är uppvägen. Ska vi kolla här? Hjälp henne! Mörda, fort! Okej. Nej, vi kommer misslyckas nu. Bomben måste spränga bort de här. Eller man kan spränga bort där. Hoppa på den, ta den och lägg den där borta vid dörren. Okej, okay, där kan jag ändå hoppa upp. Just där, just. Men kommer du upp tillräckligt högt? Nej. Du behöver bomben. Ta med den upp! Fort! Ta med bomben upp! Ja, du kan resetta. Jag tänkte resetta. Jag får panika helt innan. men hur går det här till nu då? För nu spanar du ju inte någon bob. Broken. Bob. Vi kanske måste dö. Jag tror att vi måste det för att det är... Kan vi dö? Ja, vi kan du kan start du, over. Du kan start så får du upp en meny där du kan ta start over. Nej, det går inte det här, uppenbarligen. Nej. Men nu vet vi att bombomberna är längst ut till höger. Mm. Vad sa vi här då? Ja, där och så startar vi bara. Ja. Blink, blonk. Alltså, i min hjärna tänkte jag, men nu kanske de har bytt. Alltså det här är så smart. Jag tycker verkligen att det här är kanonsmart. Ja, men också, det är en massa extra energi nedlagt på att göra det. Så att det hänger ihop i en helhet på något vis också. Mm. Alltså, speciellt det här. Det här är ju den biten som är
mest awesome. Mm. Sitter den fast eller något? Nej. Ja, den kommer upp. För det är väldigt lätt att bygga en elak bana som är svår för att det bara kastas grejer mot dig eller allt är farligt. Lade ni märke till, förlåt, men har ni märke till att han har gjort så att den inte börjar flyga först du har ställt dig på den? Mm. Mm. Genom att låta den vara, alltså spåna med block i sig på spöket så att den sitter fast tills du står på den, då scrollar kameran upp. Och då lossnar den för att blocken försvinner. Mm. Smart också. Mm, verkligen. Alltså det är väl... Så han har ju verkligen utforskat vad man kan göra i det här spelet. Alltså hitta nya lösningar. Använda objekt på helt nya sätt. Jag tycker jättemycket om att hintsen är liksom uppmuntrande och skrivna som att han vill att man ska klara det. Ja, det finns inget ont. Nej, det är inte ett jäkla pucko, utan det är alltid ett så här gör du. Ja. Kom igen, kör hårt. Hur ska vi ta oss an det här problemet? Det finns ju några fiender här som gör att det blir panik av allting. Så börja med att ta den där. Och den där är ingenting att oroa sig för. Nej. Den här är lite jobbigare. Mm. Men där är det i princip bara precis vänta tills han ramlar ner en våning, för det gör han ju. Eller gör sådär. Går också bra. Jag kan inte vara ny. Det är... ja, så säger jag att bygg platserna först innan du liksom spanar upp bomben. Var fanns den första bomben? Längst till höger tror jag. På den våningen du... Ja. Och du kommer upp här. Här är det... Och, precis. Och så att nu precis, du bygger färdigt vänsterkanten. Exakt. Så att när du har bomben så tar du upp den hit. Mm. Just det, för du kan slänga bomben utan att bumpa fram blocken. Alltså... Det är väl luft för bomben? Är det inte det? Tror det. Så kasta upp på bomben. Rakt upp tror jag väl att det går. Ja, det där kanske... Nej. Ja, så kan det misslyckas. Men det finns en till på bomben. Ja. Det var två. Jag tänker att jag kan ta själv... Eller typ så här, ta skada själv. Det gör ju ingenting. Absolut inte. Ja, du kan hålla den där, ja. Ja. Just det. Fast nu kan jag ju faktiskt... Ja. Hur missade vi det där sist? Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Men sist så sprängde vi bort. Ja, han menar så att bomben kan spränga bort ens enda väg upp. Precis som hände oss också. Bra att vi verkligen utforskar hela... Hold A while bouncing on cannonballs to go higher. Åh, shit, nu blir det intressant. Ja, och han har målat hur man ska göra med en sån bana för en hiss utan en hiss. Smart. Smart kille. Han kommer gå långt. Det är en som går längre bort, såg jag. 10-2. 10 minus 2 är 8. Ja. Så den åttonde då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är 10 stycken, så... Perfekt! Whoopsie daisy! Ja, du ska väl in där? Ja, det hoppas jag. Stand in the middle to avoid being crushed. Stand... Ja, inte hoppa upp på Yoshi. För då är du väl inte in the middle, eller? Nej, ja, eller hur? Jag blir tjock då, va? Eller jag blir Yoshi... Ja, då är du högre upp, då tar du skada. Precis. Det är en snygg bil också. Oj, jävlar du! Du kan hoppa av Yoshi, vet du. Ja, men... Ha! Nu då! Okej. Jag har alltid gillat det att Yoshi att det blir en annan bakgrunds baslingar. Hold X to run and A to go higher when bouncing on cannonballs. You can do it. A? Okej. Och så gjorde han en liten wink, den gubben där. Kan Yoshi gå in och dö där? Det kan. I vanliga fall är väl aldrig Yoshi med i spökhus. Men vänta nu är jag tillbaks. Mm. Du ska hoppa på kanonkulorna. Jag undrar varför den sköt kanonkulor. Nu måste du... Ja, ah, det går. Wow! Där alltså. Taskigt där. Är det de kanonkulorna du ska hoppa på? Nej, det är de. Jag tror att de där. Ja, det måste vara det. Okej. Yes! Ja. Vad fick du, Tobbe? Vad tror du finns där nere? Ja, jag tror att du ska upp. Jag vågar inte. Nej, kolla inte. Well done! Stand on the edge to be transported to the goal. Åh, det kommer sådana autospelande grejer. Gillar att han använder blocket två gånger också. Yes! Vilken bana!
Ja, det här var också en väldigt läcker bana. Ja, det var det verkligen. Vi har inte bestämt oss än. Långt ifrån. Mm. Nej, vi har ju en fjärde också. En fjärde bana. Jag tycker alla hittills har varit riktigt intressanta. På olika sätt. Ja. Precis. Vill du ta den fjärde? Ja. Eller... Vill du ta? Jag kan ge mig på, men jag är ju sämst. Men det var vi också. Jag har hållit i den här tiden helt onödigt. Just det. Nästa bana är gjord från Liselotte. Ja. Den har koden 75. Då ska vi se. 75. Etta Cesar. 4-0. 1, 2, 3, 4. Och sen 0-0. 7-2. Erik 6. 7-Bertil. 7-Bertil. Det var bingo igen. Okej. Och det här är då en bana som heter Luigi's Mansion. Mm. Beskrivs så här. Ja, vad har jag gjort egentligen? Kort sagt har jag försökt återskapa stämningen i Luigi's Mansion och gjort en egen tolkning. Att tävla med ett spökhus är givet eftersom spökhusen alltid varit höjdpunkterna i många spel. Jag älskar spökhusen också. Mm. Ja, men. Ska vi se. Yeah! Castlevania. Jag tänkte faktiskt också Castlevania när jag såg det här. Ja. Hello. Där kommer vi inte alltså, det är ju så kul att se det här i alltså NES Mario setting liksom. Mm. Okej. Okay. Frågetecken svamp. Men bra, kom jag inte in där? Nej. Nej. Jag gillar verkligen Bo. De är fina. Mm. Wow, scary stuff. Intressant användande av ska se, vi gör så här. Jag vill inte pumpa i den där. Så. Och inte ramla ner där. Där tar vi. Så. Yes. Hello. Du kunde fortsätta höger där. Så jag tror banan är lite så här open-ended. Mm. Du vill upp alltså? Ja, jag tänkte jag skulle vara bara på en där. Så. För jag vill... Nej. Ah. What? Jag tappar min Luigi direkt. Ja, direkt den här fungerar som en svamp ungefär. Det är ändå... Ja, okej. Där, så. Wow. Okej, nej. Mm. Yeah. Det är fler som har dött. Ja. Yeah. Kan man verkligen bestämma att man blir Luigi? Jag har ju några dräkter. Du kan ta dräkten och droppa den på blocket. Ja. Och du behöver inte ens ha låst upp den du som spelar. Så du kan ju få andras... vad heter det? De här som man köper, leksakerna. Ja, just det, Amiibo. Du kan ju få andras Amiibos på... Du kan gå under. Men det är nog en fälla. Ja, men vänta nu. Det är bara... Okej, det är så. Nu är det. Då är det ju inte alls så att du kan gå högre där. Nej, för jag har ju någon sånt där direktblock. Men då blir det alltid slump. Ja, men det finns... Nu då, ska vi se. Nu gör vi så här. Så, nu kör vi. Nu kör vi. Yes! Det är lite timing som ska stämma. Ja. Den går för fort den här. Jag tycker, där hade du kunnat klättra. Ja. Men här kan du klättra ner. Blir det inte så? Vågar vi neråt? Jag vet inte, vågar jag neråt? Vi kollar neråt, herregud. Ja, du klättrar ju, du märker. Men det är nog att man dör bara, tror jag. Mm. Boink. Ja, det är ingen som fortsätter, nej. Annars slutar där. Den är lite läskig, den här banan. Ja, jag håller med. Ja, men det är ju spöklig stämning som... Vågar jag liksom... Så, ja. Det är lite Donkey Kong vibb här. Wow. Okej, nu ska vi se. Så. Sånt här tycker jag alltid är svårt. Jag såg någon som hade gjort en... Donkey Kong Country-inspirerad bana, där det var mycket sånt här hoppa mellan vines. Mm. Så. Är det till Luigi direkt, ska jag tro. Oh yeah! Är det det i frågetecknena sådär, eller? Det har varit nu ska vi se, när jag tar bort den här... Tar bort den, då låser du upp så du kan gå tillbaka om du vill. Ja. Mm. Men jag vill ju in där också, till höger. Mm, fast det kommer du inte kunna göra. Alltså längre... Ja. Ja, okej, var fanns det fler såna här block? Jag gissar att vi ska uppåt med den och titta på där uppe vi var. På högersidan där uppe. Vi kör. Ja. Okej, pilen pekar. Mm. Skynda. Skynda, nej. Där finns det ingenting. Där uppe eller? Ja. Ser du? På bombröret, ja. Där. Men nu kommer vi... Åk ner igen bara. Nej, bombröret. Den sprängde där. Vänta här nu. Ska vi se. Spränger den mer? Vi vill bara se vad som finns i början här. Ja, den där sprängde upp en öppning. Ja, det räckte så. Passar den nu? Vi tar oss upp i rör. Så. Ner. Spräng ner. Spräng ner. Ja. Smart. Okej, nu. Så, hej då. Okej. Lite mellansekvens. Ja, lite Metroid på det. En liten laddningsskärm. Nej, vi springer. Aj! Oj! Jär. Där hade du lite tur. Ja. Jump scares. Ja. Det blev plötsligt så Five Nights at Freddy's. Okej, nu är Luigi igen. Yeah! Kan man inte komma ner där?
Kan jag inte gå ner här? Men, aha, här är mål. Yes! Den här var läskig, tycker jag. Ja, bra, bra jobbat med stämningen. Ja, verkligen. Verkligen fångat spökhuskänslan. Mm. Och lite Luigi's Mansion. Ja. Och en liten jumpscare på slutet. Och bra, miljödesignen överhuvudtaget tyckte jag var bra. Mycket så här, det kändes verkligen som, precis som du sa, de har fångat Luigi's Mansion-stämningen. Det kändes spökhus och Castlevania, som du sa. Och lite Metroid, tycker jag. För du var inom ett begränsat område och sen så handlade det om att du skulle liksom göra någonting som gav dig möjlighet att ta dig vidare som du inte hade innan. Mm. Vi vill gå in och se om man kan sekvensbryta den här liksom. Hur går vi vidare nu då? Nu har vi spelat alla vi kan försöka sammanfatta banorna lite grann. Mm. Först hade vi ju Guide Clown Car av Robin Eng. Ja. Där vi genom en serie av olika rum kan man beskriva det som guidar den här clowncaren som vi inte har kontakt med förrän i slutet av varje rum. Jag skulle säga att den var nog smartast vad gäller pussel. Den var genomtänkt att det fanns liksom aldrig någonstans där det var så här, nu är du körd. Mm. Du var aldrig körd i den. Det var liksom, alla block var placerade på ett sånt sätt att clowncaren tog sig fram utan några större svårigheter. Och det fanns en reset ifall att jag har missat något så finns det. Jag tycker om resetten, för att jag tycker det var lite synd där att det gick att fastna i banor. Så man var tvungen att typ trycka start och starta om och sådär. Men ja, jag skulle nog själv tycka att den första banan var nog smartast i sina pussel. Det handlar mer om utforskning, hitta vägen man ska ta sig fram. Så. Och bygga så bra pusselmekaniskt av det här tycker jag mycket om också. Mm. För Mario är ett spel som är ganska svårt att göra pussel. För det är väldigt lätt att lägga in grejer man dör av överallt. Mm. Och bara, här ska du hoppa jättelångt och här är det spikar. Okej. Gör det svårt är ganska enkelt. Ja, det är jättelätt. Men att göra någonting som mekaniskt fungerar mer som ett annat spel genom att tänka annorlunda som den banan hade gjort. Det är svårt. Mm. Så ja, jag är helt med på pusselspåret där. Sen har vi den andra banan då. Vilket är Do mer av ett... Eat Mario. Ja, precis. Vilket är mer av ett konceptbana, väldigt high concept. Ja, ja, ja. Ja. Det är ju Bowie-skivan i samlingen. Ja. Men uppfinningsrik. Väldigt roligt. Vi satt ju och skrattade flera gånger. Ja, visst. Det är väldigt kul att gissa på vad det är man ser på skärmen. Ja, och sen är ju också så tarmsystem och bajs. Du vinner automatiskt lite bara. Alltså vi skrattade bara för att jag sa ordet. Ja, så kul är det. Liksom. Det var ju inte så enkelt heller, utan det var ju bra gjort. Det, så, ja, det var också pussellösning. Ja, och det var ett tarmsystem som puttar runt grejer och det hände liksom grejer. Andra banan var nog den svåraste. Nu spelar jag inte den själv, men det var nog den svåraste, va? Ja, det var en utmaning. Det var också för att jag och Fredrik är ju sämre på Mario. Ja. Sen hade vi tredje banan, Game Helping Hints av Otto. Mm. Mm. Jag glömde säga att det var Jonas Berbes som hade gjort Donatid Mario. Just det. Otto Elgren gjorde sen då Game Helping Hints, där vi... ställdes inför en serie av beslut, kan man säga. Mm. Och fick då hjälpsamma hintar som i sig också i början var det så här är det. Mm. Det är liksom så här, lista ut vad kommunicerar den här bilden till mig. Mm. Och ibland med 10-2. Och ibland med, jag undrar vad det där innebär. Men tror du vi ska... så där satt vi lite. Jag gillar att en del av de rummen som jag förstod det, Mario åkte tillbaka av sig själv. Var det inte så? Man såg rummet i en sekund, sen åkte han tillbaka. Mm. Ja, det var som att det var liksom... två rör. Ja, precis. Eller i viss fall var det block så att du kom upp och sen åkte ner. Precis. Jag tycker den banan var spännande och hade kreativa lösningar. Mm. Men det var mer av en ride man gick igenom än att det var en så svår bana i att man skulle hitta lösningen. För att lösningen var ju ganska lätt när man tog hinsen. Mm. Mm. Och om man tog inte hinsen så var det som i något fall där 50-50 chans att du dog. Mm. Mm. Sen hade ju den, alltså jag blev ju jättekär i det här spökblocket som man stod på i slutet. Mm. Mm. Just för att han i princip har hackat en egen liten, så här, nu har jag hittat på ett block som inte finns. Mm. Genom att utnyttja vad systemet erbjuder och skapa och bara så att förankra det i notblocken så att den är spanad automatiskt där du behöver ha den, så att du kommer upp på den utan någon risk. Mm. Och ja, så hittar de hur du styr. Det var uppfinnarglädje i en bana, tycker jag. Mm. Mm. Och sen sist då hade vi Liselott Rust med Luigi's Mansion. Mm.
Ett spökhus helt enkelt. Ja, mm. En mer direkt Mario Maker-bana än de andra kanske. Mm. Handlar mer om atmosfär känner jag, än de andra. En väldigt välgjord atmosfär. Ja, oh, ja. Verkligen. Och bra användning av så här, att använda sig av objekt som egentligen är helt vanliga förgrundsobjekt som vinrankor. Vilket också är något Mario använder väldigt flitigt. För att ge... För om vi tittar bara på den här pausbilden vi får från just Luigi's Mansion. Du ser ju en sån här... Jag vet inte vad träden heter, men som har såna hängande grejer ja, under sig. Det är ju inte det, men man har ju skapat ett träd av de där grejerna. På ett sätt som också då Donatit Mario jobbade visserligen, men där var det ju ännu mer... Det var en större palett där, i och med att så det blir, man kan liksom pixla saker där, medan här är att man använder befintliga objekt fast på nya sätt bara. Ska vi försöka hitta vad är våra negativa aspekter då att säga? Vad har vi för åsikter som kanske kan liksom dra ner lite på dem? Om vi börjar med Guide Clown Car. Vad har vi för brister i Guide Clown Car? Det är inte... Det kanske inte är någonting man kan finslipa sig så mycket på. Har du spelat igenom Guide Clown Car en gång så är man kanske klar med den. Ja, man har hittat lösningen. Omspelningsvärdet är inte så högt där. Nej, alltså det var stort fokus på... Alltså vi blev överraskade av att det fanns ett dödsögonblick i slutet. Du var aldrig i fara någonstans. Det var liksom aldrig high stakes. Nej. Egentligen. Och... Vilket vi för sig tycker är bra med resetten, men det är ju high stakes som att du slipper starta om. Ja, alltså, vi märkte verkligen det att när jag väl startade om där, att jag sprang ju igenom den. För det var ju ingen utmaning när jag visste vad jag skulle göra. Do not eat Mario. Det var en del grejer som kändes lite random, skulle jag vilja säga. Det kom lite gombas, det var lite mynt. Det är ungefär som när jag ritar samma bana. att det kändes kanske inte riktigt lika självklart vart man skulle. Och tarmsystemet, det var liksom, vi förstod att det var tarmsystem, det var snyggt gjort. Men en del grejer kändes lite random. Det var lite korvar som gick omkring. Men framförallt den första skärmen är så himla bra. Att så här, det här är en hand, det här är ett huvud. Här är näshåret, här är du snor. Alltså så här, när den biten är så... Varenda litet block betyder något. Ja, precis. Och sen så kommer du till nästa skärm och det är plötsligt inte samma regler. Nej, precis. Tre nivåer av olika typer av tarmar och sen så är du ute. Men det är sådär, det känns som att de lät konceptet ta överhand för själva mekaniken och en smart bana egentligen. Sen måste man ändå tillägga att det var ju intressanta sätt att blanda in, alltså i det här high concept så fanns det hela tiden ett halvfokus åtminstone på att bygga bra gameplay. Att det fanns den här bossen i mitten. Var vi nu var någonstans då kan jag inte riktigt exakt säga, men vi var någonstans i timesystemet med thompen där. Men också bara det här pusslet med att du ska ut genom näsan och ta med dig powerblocket. Jag vet inte hur det faller in i den här symboliken då, att du tar med dig snoret in i munnen för att ta dig ner i tarmen. Och sen att näsan är one way, det kan ju säga då vara ett statement om att man inte ska peta i näsan. Den hade nog behövt lite less is more, tror jag, den banan. Ta bort lite extra block som kanske inte behövs. Rensa upp lite. Men modigt med ett sånt high concept, ja, verkligen, tycker jag. Verkligen. Även om det är snor och bajs. Game helping hints då, har vi nästa tur. Jag tycker ju att den är ju som vi sa innan, väldigt smarta lösningar som var nya för oss i alla fall. Det känns dock inte som att det är så mycket gameplay egentligen när man väl spelat igenom den. Inte i början, men närmare slutet så tyckte jag att det var mer och mer plattformsutmaning. Alltså dels var det ju lista ut vad det är jag ska göra, men sen så på det så var det också att ja just det, du ska stå här, du ska undvika det, du ska hoppa på kanonkulorna. Så det blev liksom lite mer att det krävde liksom inte bara att du fattar pusslet, du ska också lyckas genomföra det. Kanske att det är lite väl lite, att det bara är i slutet en liten knäpp där. Jag hade velat se en till bana som fortsätter efter det. Nu är det lite dumt att man inte kan göra det i Mario Maker, att man inte kan göra flera banor som sitter ihop sådär. Att det som kan vara min 1-1 och 1-2 och så. Men jag tror att banan efter det hade nog varit ännu bättre. När de har introducerat konceptet, ungefär så här tänker jag och nu faktiskt använder jag det till någonting. Precis, precis. Efter GLaDOS så att säga. Ja, precis. Och Luigi's Mansion då? Sista banan här. Lite kort. Ja, lite kort. Kanske lite för traditionell. Och kanske lite för lätt. Jag hade gärna sett fler, typ så här, att man kunde gå fel. Och det klassiska Mario Spökhus är ju liksom flera gånger man kan gå till. Det är inte solklart vart du ska. Så, ja.
dörrar som leder fel. Och, ja, men precis. Lite backtracking. Mm. När vi ändå var inne på att det var lite Metroidig, och även då Castlevania i viss mån. Mm. Den vibben och spökhuset, så mer man ska kunna virra bort sig och behöva gå tillbaka. Mm. Jag förespråkar att man ska bygga banor som går ut på att det ska gå fel. Kanske inte jättebra, men en liten dos av det i alla fall. Ja, jag skulle gärna vilja sätta typ ett lite så här, kanske ett Metroidvania-stuk på det. Att du kanske hittar en blomma som du kan skjuta ner någonting på där borta, men du måste först dit och hämta den, så att du vill inte gå fram och tillbaka flera gånger för att sen hitta utgångar och sådär. Det hade varit spännande. Det fanns ju lite det i bomben där, att när du kommer ut så kan jag vill sätta mer av det. Det var det bästa i banan. Ja. Helt klart. När bomben sprängde bort de här blocken som täckte röret, där var ju ett sånt, okej, nu har vi det. Och att vi inte ens tänkte på det. Precis. Jag trodde att jag var körd då. Jag trodde att det var över då. Att du misslyckades. Ja, du måste starta over. Ja. Är det fyra extremt kompetenta banor? Jättebra banor. Och bandesign är så himla svårt. Oh, ja. Det är så otroligt svårt. Men om vi ska börja väga de här banorna mot varandra, så känner jag att det beror lite grann på vad man tycker är viktigast i en bana. Ja. Den sista banan här nu hade ju klart bäst stämning. Mm. Banan innan dess hade ju klart bäst kreativa lösningar, om man säger så. Jag tycker det var bra stämning i Donut Eater Mario. Det tycker jag också. Ja. Det är också faktiskt. Alltså byggt med andra medel, men det var vi hade väldigt roligt när vi sprang runt i tarmarna där. Ja, Donut Eater Mario hade ju helt klart bäst, så att säga, koncept som det är starkast koncept. Ja, starkast koncept. Att bygga ett spökhus det var väl genomfört, men idén jag ska bygga ett spökhus är inte jättelångt från vad spelet ger dig från början. Nej. Mm. Nej. Och Donut Eater Mario öppnade väldigt starkt med den väldigt snygga munnen. Ja. Så man förstod direkt. Och ögat. Aha. Ja, precis. Ja, yes, detaljerna det där. Alltså, ja, jag tycker att det gick lite ner när man var nere i tarmsystemet och sånt. Det var inte riktigt lika självklart vart man var, vad man gjorde. Men början och slutet på den banan, absolut bäst. Mm. Och sen första banan då tycker jag hade bäst pussel. Smartast pussel, kanske inte lösningen, men pusslen i sig då. Jag behövde ju ha lite mer fara i den banan. Lite mer fara hade varit bra. Svårt det här. Svårt att känna vilken som ska bort och vilken som ska vinna och vad jag tror att vi ska försöka istället bara så här, vilken vill vi ska vinna. Ja, det är sant. Vi kanske inte ska gallra dem en efter en. Börjar vi säga vilken ska bort, och börjar vi hitta på så här, vi måste klaga på grejer. Jag vill inte klaga på någon av dem här, för det är allihopa vill inte. Riktigt roliga. Det har varit jättesvårt, och de har ju gallrats ur ett större urval från början också. Mm. Så att, vad svårt. Jag ropar ut då att jag har bestämt vilken jag... Jag vill gärna se... Jag kommer säga två nu då, för det är så jag känner. Jag vill se antingen Do Not Eat Mario eller Game Helping Hints. Mm. Som jag är också inne på de två. Av olika... Ja, om jag ska välja två så är det de sätt. Två. Jag är rörande överens här. Jag är på Do Not Eat Mario faktiskt som den bästa. Just, jag gillar koncepten och jag tycker att den var bra. Lite, ta bort lite onödiga block, men den var väldigt, väldigt bra i övrigt. Det är lite som vi kunde förvänta oss också, att du skulle gilla den banan lite mer. Jag antar att Samson gillade den andra banan för att det var smartare design. Guide Clown Car egentligen skulle jag säga har smartare rent inlärningskurvedesign. Men den hade i princip bara det. Det jag saknade var ju någon typ av agens. Medan Do Not Eat Mario var ju den banan vi dog flest gånger på. Och det var den jag var mest nervig när vi båda var titta och spelade den. Just för att det var high stakes hela tiden. På ett roligt sätt. Det var liksom kittlande, men det var inte det här lugnet. Guide Clown Car är nästan lite mer som fest. Man bara springer runt och löser. Det gör precis, ingenting. Vi kan börja om, vi kan resetta. Och det är inte fel. Nej. Det var bara ska vi göra så? För vi har lite tid här nu att vi spelar bubblorna. Vi spelar bubblorna och innan vi säger slutgiltigt. Men ja, vi har ju våra favoriter klara, men vi kanske inte säger exakt vad vi tror. Men det kan ju finnas en bubblare som bubblar om. Jag vill också bara innan så att vi inte lämnar utanför, att Luigi's Mansion är ju också ett väldigt välgjort stycke design i stämning. Ja, verkligen. Jag tycker alla de här gärna får vidareutveckla verkligen, sina koncept. Absolut. Luigi's Mansion lite längre, med fler pussel och ännu mer av den här härliga stämningen kan ju vara en underbar bana. Mm. Och lite mer av det här Metroidvania. Gå tillbaka lite. Mm. Och det här, man ser ju banan här uppe. Är det maxlängden till höger? Jag tror att det är maxlängden. Ja, det måste det vara. I så fall finns det ju yta och förbättringar. Du kan ju också jobba på höjd.
Så du kan ju zooma ut det här. Och med subvärldar, du kan bygga liksom såna rörvärldar. Ja, ah, sådär. Mm. Intressant. Men vi tar oss an bubblorna och sen så kommer vi tillbaka i slutet och berättar vinnaren. Ja. Bubblor nummer ett är av Louise Appel. Mm. Den har kod Cesar 1. Cesar 1. Sexa Cesar. Sexa Cesar. Gissa vad som kommer nu. Bingo. 4 nollor alltså. Samma skämt 3 gånger om jag har gjort nu. 0094. 0094. Adam 4. Adam 4. David 8. David 8. Så trycker vi OK. Och den här heter Trampoline Tower. Jag älskar de Mario Paint-gubbarna som håller på och gör. Trampoline Tower. Här har inte jag någon motivering. Nej. På, eller beskrivning av banan. Så vi får helt gå in blind på den här. Yes, vi kör. Vi kör. Såg spontant ut som text byggd här. Okej. Okay. Envägsblock. Ett mynt. Vad är det här för någonting? Mm. Frågetecken, utropstecken. Ingenting. Mm. Okej. Okay. In här. Där. Och nu är du ovanför. Mm. Extra liv. Vågar jag hoppa ner? Jag har väl inte så stort val, va? Nej, det är sant. Okej. Du kan inte som liten, vet du. Fan. Kan man använda Goomba? Nej. Jag är körd. Jag tror att du låst in dig själv, va? Verkligt. Ja, okej. Okay. Alla banor går ju att klara, det vet vi. Ja, precis. Annars kan man inte lägga upp dem. Chain Chompen där, vad tror du den har för syfte? Gatekeeper typ. Ja, men här är det ju någonting. Vad är det här, säger du? Du kan inte vägghoppa här, för det är Mario World. Man kan inte hoppa runt. Men man kanske ska stå på de här mynten. Låt dem vara. Fast här inne... Finns det osynliga block? Det gör ju det. Nu ska vi se. Det är klart att det är klart att det finns en osynlig svamp. Yes. I rummet där vi gav upp. Testar. Kolla. Det måste väl det vara så. Det gillar så. Jag. Sånt gillar jag. Okay, eller kanske jag... på där. Där. Men, nej, men det var inte bara extra, extra livet. Extra livet. Extra livet. Ja. Ovanpå molnen kanske det finns en osynlig. Ja, testar. Boink, boink, boink. Eller det känns kanske som att det är här nere. Här. Nej, ner mynt. Ett mynt. Men du kan ta dig upp med det myntet nu, va? Just det. Kan du, ska du ta med dig honom? Nej, det vet jag inte. Eller till vad? Vet inte. Men vi gör så här. Boink, boink, boink. Rrrt. Nej, det går inte det här. Men ner. Men kan du kasta gomman på något vis så att den kommer neråt? Nej, inte ner. Kan du ta dig upp nu och ta med dig gomman ut? Attans. Ja, han är på molnen nu. Vi tar en start over. Men igen. Du kan ju hoppa upp nu med den. Kommer man upp på den här då? Jag vet inte om jag kommer runt. Jo. Jo då. Men nu då? Vad ska jag göra nu? Ska jag leta efter hemliga block kanske? Hopp. Nej. Hopp. Det kan ju också finnas ett hemligt block här uppe. Ja, hopp. Men alltså om du tar den här gomban där. Ja. Och så hoppar du hela vägen upp och går in i dörren med den här gomban. Ja. Om det går. Ska jag hoppa på honom när jag kommer ut? Nej! Vad gör jag? Fasen. Men vänta nu. Nu kör jag. För jag tänker att man kanske ska kasta in honom där uppe. Upp där? Ja, så eller, han går där uppe. Nej. Jag vet inte varför riktigt. Man ska släppa ner honom där. Eller hoppa ner. På honom. Måste det väl vara. Jag ska hoppa på honom här. Studsar man så högt? Nej, det vet jag inte. Mm. Eller vänta nu. Ja, men du. Vänta. Hallå. Hallå, ja. Så. Ja. Så dumma jag. Vi ska se. Finns det någonting här nu? Och nu vet vi att det är hemliga block som är grejen. Och återvändsgränder. Ja. Den hette Trampoline Tower. Vågar jag gå ner där? Där är en trampolin i mynt. Ja, just det. Kanske finns en hemlig trampolin här någonstans. Eller det finns en här. Nej, men det kan... Men nu är du stor, så nu kan du gå tillbaka och ta dig igenom... Det kan nu du. Är det Metroidvania. Nu snackar vi. Men du ska inte testa att springa upp där först då? Jo, det ska jag. Om det går då. Nej, vi testar tillbaka. Den här musiken är fantastisk. För övrigt. Det är så skönt med lite sån bluegrass i spel. Ja. Överlag är det för lite banjos i spel. Ja, och ukulele. Nu. Så. Tack. Hejdå. Jag hoppas verkligen att varje enskilt rum är ett pussel. Av det slaget. Vilket håll jag vågade. Nähä. Där är en stjärna. De kan slå på min, eller blocken. Ja, just det. Så. Bonk. Nähä. Pröva att gå ner. Whoopsie daisy. Där ska vi upp. But how? Så det är nog... Den. Ja, men vi ska se vad som finns här först. Tänkte jag. Där kan det finnas någonting. Ja, det lär det vara någonting. Yes! But where? Man upp då. Så. Så ner här. Mm, bra.
Men här, jo så. Boink, boink. Nähä. Ja. Nähä. Men gå ner bredvid röret. Det kanske finns någonting här. Nähä. Finns ett rör där borta till höger också. Ja, just det. Vill bara någon säga mig. Upp, upp, upp. Fjäder. Ja, jag såg. Nej! Det kommer en ny när den ja, går nej, vi gör så här. Nej, jäklar. Vad kniver den här? Ja. Där, en till. Nu då. Snyggt. Så, så. Och vad behöver vi flyga för? Där har du tänkt på den där uppe också. Just det. Så. Ja, vi tar en sån. Inte för att man behöver dem. Man har ju eviga, tror jag. Nej. Okej, okay, du ska upp igen alltså. Du, nu kan du ta in dig genom höger, på höger där borta. Ja, ja, ja. Wow, hej du. Du kan slå honom. Nej. Okej, okay, bort. Så. Men det ingen det var ju jätteblockad. Ja. Om du tar med dig en av dem ner dit. Ja. Eller du kan ju vifta med din... Just. Du kan dock flyga. Ja, precis. Det fanns också en bomb där. Ja. Nu så. Bort, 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 bort! Nej! Det är lugnt. Det är bara för att du ska bli av med flygfunktionen. Ah, så bra. Nu då, ska vi prova ner här? Nej. Behåll en. Nej, okej. Okay. Nej, jag blev inte så. Så. Okej. Okay. Där kom den. Där kom den. The trampoline tower, vet du. Nej, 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 släpp mig. Den är grön, precis som du kan bära den. Jag gillar verkligen de här effekterna som de har lagt in. Nej! Kan... Nej! Ah. Prova. Den var lång den där också. Vi ska se om jag kommer ihåg. Nu ska vi se. Ser ut. Och här fanns det ett gömt block. Och det fanns en svamp någonstans. Var det här ute? Nej, det är inte där va? Just det. Jag är väldigt nyfiken på vad den här trampolinen är till för. Det går upp inte där, alls att ta sig kanske. Upp här. Det, kan jag tänka mig. Det är en trampolinsymbol där, så att när du har den gröna det så du ska du... Ha den sen. Mm. Ja, precis. Ja, du ska gå så långt med den. Ja. Det är en Metroidvania-bana. Ja, lite så. Nu sitter vi och tjatar om att vi vill ha Metroidvania-bana. Så ja. Får vi en. Jag struntar extra liven. Ja, ja. Vad är där? Det är den, ja. Det är lite bökigt att det är fel knapp, så att säga. Ja, det hade väl lika gärna kunnat varit X. Eller A. Hur var det nu? Vänster först, ja. För att gå och hämta fjädern. Mm, just det. Och så runt hela vägen där. Kan du ju för sig ta den med den här också. Nej, jag kommer inte upp. Nej. Nej. Du måste ha fjädern för att komma igenom väggarna där borta sen. Men. Så. De har pratat utifrån här att vi har ju faktiskt tröstpris i den här tävlingen också. Ja, just det. Det ska vi kanske nämna. Så de här bubblorna är inte bara för... Ja, ska vi säga så här att bubblare har en liten chans, men då ska det vara någonting väldigt bra. Men att det antagligen kommer bli tröstpris till bubblare istället. Någonting ska vi kunna hitta. Vart är det jag ska? För bubblarna har ju tagit sig väldigt långt. Ja. Det kom många bidrag. Ska vi se. Plopp, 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 plopp. Det är skönt det där ändå. Och bara springa och... Så. Hoppa då. Plopp. Ja, det är som den här ganska klassiska numera till spelsmekaniken med... Som slutet i Gears of War 2 till exempel. Mm. Ja, att få bli lite superpowered. Precis. Mm. Är det samma sak som du? Det heter ju någonting i speldesign, det ögonblicket när spelaren upplever att det helt plötsligt vänder om man är i kontroll. Har vi varit ute spelet... Nej, det tror jag inte. Men du kommer inte igenom där utan fjäder. Men jag tror... Vi måste nog till... Ah! Okej, okay, hej! Här kan vi gå till. Nu ska du se att det finns block här borta, så du måste göra det här snabbt. Det gjorde du också. Fast underifrån är lättare. Men du ska nog upp där va? Nej. What? Är det bara för jävlas? Men vänta nu. Det kommer nog någonting där.
Ja. Bomba bort dem. Sådär ja. Snyggt. Då sprängs de nu. Måste man inte ja, det hoppas jag. Ja, så, yes! En smart bana. Mm. Nu ska jag ju ta mig upp här också. Ja. Plopp. Ja, just det. Jag kan stå jag hoppar där. På dem, ja. Den här är lite mysklurig sådär, tycker jag. Mm. Va? Mm. Sådär. Nu är vi på väg tillbaka. Så den här musiken. Ja, det är fantastiskt. Du. Men. Så var det. Mm. Där. Man ska långt med den här alltså. Ja. Men det är väl ett torn du ska klättra i? Uppåt. Där, nu. Nu så. Så. Thank you. Tycker det var ändå ganska smart design där att göra ut dem i pengar så man förstår att ja. Det är det jag ska göra. Ja, det är det som är målet här. Vad är det för det där är en... Två pilar ner? Ja, jag skulle tro att det är en vinranka. Ja, det kan det vara. Där! Vänta ut honom. Kommer en ny där. Till det också. Nej! Jag är inte stressad. Nej. Okej. Uh-huh. En till. Okej. Ah. Vad friande känsla det var att kunna röra sig uppåt så liksom fritt nu. När man great, har... utropstecken, utropstecken. Ja, det var tjusigt. Ja. Det var riktigt tjusigt. Ja, men att hålla på och pilla med den här trampolinen bara för att komma upp liksom något enstaka block här och där och sen i slutet bara, nu får du ett mål, nu får du bara flyga. Och så. Jättebra. Får vi besked? Lite kommentarer. Ja, så kolla ja vi kan kolla på det. Jag ser bara halva den brädan härifrån så jag såg ett R. Ja, okay. Jag ser inte heller där jag sitter. det är du som är vår titta på... Jajamän, ja, det är min position här på hörnet. Vart är mina kommentarer? Innan du går in på dem, kan du ge mig koden till nästa bubblare? Yes, så vi har det också då ska vi se. Vi ska ta fram dem här. Då har vi en som heter Monty's Cargo Train och det är 9402. 9402. Sen sex stycken nollor på rad. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Yep. Alltså nollor. Ja. Ja. Och sen 70. Oj, förlåt. Och sen C, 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 E. Så det var lite otydligt, så jag upprepar den då. 9, 4, 0, 2. 0, 0, 0, 0, 0. Förlåt, 4 stycken skulle det där vara. 0, 0, 7, 0. C, C, C. Och sen E. E som Erik. Montes Cargo Train av Andreas Ryd. Och där finns ingen motivering eller något sånt heller. Okej. Okay. Jag kan dra några. Det är ju ett tåg kan vi ju se härifrån. Ektogamas donerar 100 kronor och säger jag älskar er och det ni gör. Tack så mycket. Tack. Ja. Då älskar vi dig också. Tobias och Zack Hellgren donerade 50 kronor och säger underbart arbete. Hoppas på fler såna här initiativ. Grabben och jag kikar som kvälls-tv. Det gör ni rätt i tycker jag. Ja. Han har det inte lätt. Oj, stackaren. Det rök ut ur loket. Ja, men det är ju han som sköter loket. Ja, det är lokföraren. Ja. Nej, han är arg. Get off my train! Det blir jag som tänker på Matrix. På Matrix? Loksnubben som är säger till Neo, get off my train! I Matrix? Matrix 2. Jaha, den har jag förträngt. Ja, det måste jag också. Man har ju de flesta, men det finns en The Train Man. Uh-huh. Eller vad han heter. Jag var inte ensam om att dött här. Nej. Så det känns ju lite bättre. Vad ösig den här kändes. Också high concept. Han har rundat av loket med... Det är ju sån här som faller här. Jag är ju nyfiken på. Vem kör nu tåget? Det är jag som kör. Det var inte värt det, men det var värt att utforska. Ja. Lite tur ska man ha också. Han sitter fast där. Mm, bra. Skit i honom, eller på att säga. Alltså, konceptet här med att det är ett lok är ju stört mysigt. Ja, verkligen.
Att han stod där och bara... Det är samma ställe igen. Ja. Det är ju fan helt otroligt. Men ska du inte över där bara? Jo, alltså, ja. Jag vill... Det har blivit någon grej nu att jag ska ner där och dö. Ja. Tydligen. Men nu kan jag ju inte... Du är så nyfiken. Ja, men vänta nu, det är röken. Det såg inte jag, de här målen som var där. Oj, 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 oj. Ja, man ska utnyttja sina invisibility frames. Det är såna här saker och allt vi har sett idag som jag... Jag vill in i dörren, det är det. Jag vill ju in i vagnen. Ja, det är en dörr där. Man kan inte bara gå rakt ner då. Jag blir så hoppfull för framtiden när jag ser människor vara så kreativa som jag har sett idag. Jag blir så glad av sånt här. Det är stjärna där. Ja. Fast det känns inte lönt. Vad får jag där? Ett extra liv kanske? Fast om det är stor när du kommer dit så kan du ta den hitten. Ja, men inte så dålig som jag var nu. Fast tänk om jag bara får en svamp där inne. Samtidigt vill jag ju inte lämna det ut outforskat. Nu har vi varit inne där och pillat redan. Men bara inte stressa lika mycket här så går det bra. Så. Så där ja, snyggt. Så upp den. Ja, men den där behöver du nog. Den behöver du nog. Så kan jag gå ut den här vägen också om jag vill. Det fanns ju en dörr här. Ja, men det är... Jaha. Det var märkligt. Ja, ja, ja. Nej, men man går in i vagnen bara. Ja. Det, alltså, det är ett bra koncept. Det är så tåg är. Det är inte bra. Det är ju så tåg är. Ja. För fan. Jag vill se alla. Men den här gick inte då. Vad skönt att de inte skjuter igenom väggen. Ja, verkligen. Fast... Kan vi gå ner där, tror du? Ja, ja. Men det är inte samma vagn. Nej, men nu... Ja, ja, ja. De där är väldigt svåra att ha ihjäl. Kan du snurra på den? Det kanske jag kan, men jag tänkte inte försöka. Vad tror ni jag ska ha den här någonstans? Mm. Ja, du. Ta med den i alla fall. Ja, gör det. Där uppe. Där uppe, gissar vi, ja. Fan, det är ska du inte paja dem nu? Sådär. Ner här. Mm. Wow! Snyggt. Reaktionsmål. Fick lite förvarning där. Nej, jag kommer inte ner där. Jaha, ja. Oj då. Jaha, okej. Okay. Mm. Högre då. Den du ville kolla bara. Massa kanoner. Ah! Visa att du ska studsa upp vänster. Ja, det känns rimligt, va? Det är bäst för att jag har en jävla change-on på ett brygg. Oopsie daisy, bra. Ja, mindre bra. Ja. Du kan vägghoppa som New Super Mario Mario, va? Ja, ja, fast jag har inte behövt. Jag är inte helt hemma med den funktionen. De här studsgrejerna som det som håller ihop tågvagnarna, ja, är jättefint. Det, ja, verkligen. Ja, att det faktiskt är bumpers här, precis som det är på ett riktigt tåg. Mm. Oj, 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 oj. Jag lovar att det inte kommer kunna komma upp där. Osynliga block. Ja. Ja. Definitivt. Nej. Ja, jag tror du kan ge upp den. Men det är mynt på så att man ska vilja ta sig upp där. Nej, det var inte mynt på. Nej, det är taket. Ja, jag kommer aldrig kunna tajma. Jag kommer precis rätt där i alla fall. Man just ska nog bli rädd för den gubben där inne och tänka, dit vill inte jag. Svamp. Rikt. Ännu bättre. Vad har vi ut? My Nemesis, Hammer Bros. Fantastic level. De är värst, tycker jag. Speciellt i Super Mario Bros. 1. Hammarbröderna i ettan är definitivt värst. De är med på 8-3. Och 8-3 är alltid den banan jag har svårast för. Så det är så jävla lång också. Jag är en sån som tycker att sista banan är väldigt svår om man inte är eldgubbe. Jag håller med, faktiskt. Och då sista? Absolut sista banan. Så jag man inte jag tycker sista är ganska lätt. Jag har en fråga att alltid dö på den här hammargubben som är precis innan Bowser på sista banan. Men för att när jag försöker klara Super Mario Bros. 1 och jag försöker springa rakt igenom det, då gillar jag att vara eldman och inte ta en smäll hela vägen. Men det är väldigt lätt på 8-3 att jag blir av med min eldblomma. Jävlar, skit. Här är det massa grejer som vill ha ihjäl mig. Men det är nog vägghopp som gäller, va? Ja. Nej! Ja, wow. Nej! Vilket äventyr! Nej, du får. Det där var som Uncharted 2. Ja, det här är faktiskt tågbanan från Uncharted 2. Fast i Mario-kostym. Ja. Rent grafiskt är den här jätteläcker. Ja, verkligen. Det är ett superkul tåg. Och konceptet är att man går in och ut i vagnar. Och att det finns en lokförare, även om han ger upp sin post rätt snabbt. Mm.
Man ska utnyttja honom, ja, för att låta honom... En sak som jag skulle vilja uppmana våra tittare om, det är att faktiskt skriva donationsmeddelanden också. Det går ju att skriva ett litet meddelande när man donerar pengar. Och det är lite roligt att läsa upp, så att skriv lite donationsmeddelanden, så har vi lite kul saker att ta upp från er tittare. Ni kan kommentera i chatten också naturligtvis, men gärna i donationerna. Det var ett önskemål från vårt moderskepp här utanför. Mm, inga andra kommentarer så, eller? Inte just nu faktiskt. Den här lådan som man knappt ser först. Ja. Den är ju jätteskön att den ligger där. Mm. Jag såg den inte när jag hoppade där. Inte jag heller nu. Jag tänkte inte på den när du spelade. Jag bara trycker neråt så släpper du den. Okej. Okay. Det här röret, eller den här delen var ju riktigt rolig också. Det vi provade aldrig gå ner. Nej, det gjorde vi inte. I och för sig, du kommer ju vidare direkt. Ja. Det var det jag finns var. Det någon vits? Nej, finns det någon vits med att gå in där? Du kommer inte ner. Du måste ge igenom röret. Ha. Men det där röret då, kan du gå ner det? Det är längst yttersta. Jag gillar ändå hur den här banan jobbar med att visa någonting, sen går du ner ett rör och så ser det annorlunda ut fast samma. Som att det kommer in på insidan av någonting som du kan se. Precis. Så det är det för att du inte ska kunna ta dig ut då. Så var den här, ja. Där. Det är som att personen har byggt två banor på varandra som ser nästan likadana ut. Eller ser det på olika vagnar. Ja. Wow! Ajajajajaj. Jag är inte helt liksom supervan vid spånetiderna på de här kanonkulorna. Nej. Det kan ju också vara bara för att det var länge sedan jag spelade ett Mario-spel med mycket kanonkulor. Men när man spelade Super Mario Bros. 3, då hade man ju liksom så här, hur lång tid är det mellan kanonkulorna? Det satt i ryggmärgen på mig, så det var bara mynt där uppe. Snyggt. Och här var det en svamp. Nej, titta. Så där. We got this. Sådär. Tror vi att det är något viktigt här? Den kommer du inte in i. Den andra kommer du in i. Jo, bomberna kan spränga upp där. Det upptäckte vi ju i spökhusbanan. Luigi's Mansion. Ja, det går. Ja, perfekt. Kolla. Men det här, det är värt ändå. Ja. Jo, just det, för jag hade råkat spränga det översta och lyckades ta mig in på det. Oj. Här får man vara försiktig. Jag blev för rädd. det är ju liksom, det är ju den, fast nu får du se hur det ser på insidan också. Ja, precis. Det är, jag gillar det. Jävligt läckert. Den är inget speciellt i den vänstra. Det är lite trångt här också. Den där är ju lätt att missa. En till jumpscare. I en annan bana. Jag tycker så himla mycket om Bo. En så fin fiende. Som bara, nej, jag är inte här. Otroligt. Väldigt Nintendo-eskt. Ja, men Luigi's Mansion och det sättet när de gör ett skräckspel så blir det ändå... Ser du att det är spikblommor han har lagt? Ja. Klättra på... Den precis, sista rankan. Smart! Så här får man inte ens göra, kanske. Du måste in för att ta det hela vägen. Det är också bra. Det är bra avblockat. Ja. Så att du liksom... jag kan utforska, men fast du måste ju faktiskt ändå göra det. Jag håller fast till det där med att det här är Uncharted-banan. Det här känns som liksom... Det är set pieces som... Du håller åt fel håll, så att säga, hela tiden. Du håller mot väggen, så... gör du vägghoppet. Vad nu? Den kommer träffa Power Blocket. Jag försökte göra Super Metroid-vägghoppet. Nu tar de med den ut. Eller? Nästa tar upp till dig. Oh. Vänta nu, Pau, det är inte mynt, nej. Ja, du tar bort dem där med den. Ja. Perfekt. It wasn't enough. Det var det inte. Kan du det går gå inte. Ut och gå in igen, se om du spanar sig till? Hoppas det. Ja, det gjorde det. Ja, kul delivery mechanism här. Verkligen. Det finns ju väldigt mycket banor i Mario Maker som är att saker går på automatik eller mycket såna här komplexa grejer. Och jag tycker inte de är jättekul när det är bara det. Rör det inte så klarar du det. Jag tycker inte att det är... Var ska du spränga den då?
De måste ju vara i bild för att de ska dö. Ja. Ja, det går ju bevisligen. Men vart? Här. Ja, just det. Där, ja, här ja, ska ja, Asperger. Ja, ja, när den kommer upp. Det vill säga, där den levereras till mig. Ja. Vi bara, man ska ta med sig den. Bara kasta in den i väggen bara. Så, bom. Yes! Nej, men nu, det är någon nu, liv tror jag borta där. Nej, det är klart. Så. Och så lite belöning i min. Åh, oh, det är en heist! Okej! Okay. Det är tågrån! Det är därför han är så arg. Du får ta mig tåg! Han den här i början. Ja. Ah, det var kul. Det var riktigt kul. Verkligen, verkligen. Hinner vi med en till kanske? Tveksamt. Vi behöver lite rigga lite grann inför nästa segment. Vi ska välja ut en vinnare då. Ja. Av våra två finalister som vi har fått ner till nu då. Jag har bestämt mig. Du har bestämt dig. Ja. Innan, vi kan upprepa då vilka då. Det var Do Not Eat Mario. Mm. Det var Guide Clown Car. Det var Game Helping Hints och Luigi's Mansion. Ja. Och vi var alla hyfsat överens om att det stod mellan då. Do Not Eat Mario och Game Helping Hints. Mm. Mm. Oh, jag är inte säker själv än. Vi är ju tre, så det här kommer ju lösa sig självt hur vi än gör. Mm. Men ska vi börja med dig då? Mm. Do Not Eat Mario. Ät honom inte. Mm. Eller gör det, annars kan man inte klara banan. Men, men jag tyckte den var så otroligt charmig. Det var ett jättebra koncept. Som sagt, Less is More hade gjort den ännu bättre. Men den var fortfarande absolut bäst av de här. Jag tyckte vi hade jätteroligt när vi spelade den. Och just den här touchen att det var så himla snygg mun i början. Så att man förstod vad allting var hela vägen. Och det var liksom roligt att bara, vad är det här på kroppen? Jag vet vart vi är. Jag vill liksom inte riktigt se vad de här vassa grejerna. Och så kommer någon orm och så. Ja. Så att, nej, Do Not Eat Mario får min röst faktiskt. Det gör den för mig också. Åh, oh, vad glad. Jag också. Jag tänker lite grann i samma banor som dig där också. Och all eloge till de smarta lösningarna i den tredje banan där. Som hette Game Helping Hints, va? Mm. Men jag hade gärna sett lite mer. För att göra det spännande då så är min röst värd 3 poäng. Så att det inte är avgjort bara, så att min röst också betyder någonting. Men jag lägger min också på Do Not Eat Mario, faktiskt. Lysande. Ja. Sen är det faktiskt, måste jag ändå lägga till på det att nu när vi har spelat banorna och har lite distans till dem, så att det var ju den banan som vi hade mest reaktioner till. Mm. Visst att vi satt såhär, aha, men genuint skratt och liknande och sånt där, det går ganska långt. Och att den var inte bara sitt koncept. Det var också en bana med problemlösning, med plattform, alltså så krav på dig som spelare som var utöver, kolla vilken ballgrej jag har gjort. Så att Do Not Eat Mario, och det var, vad hette personen som gjorde den? Ska vi se, Jonas Berbres. Jonas Berbres. Mm. Vi tackar så jättemycket för alla som har deltagit. Men Jonas Berbres, du tar hem priset. Mario Tennis, Ultra Smash och Xenoblade Chronicles X. Mm. Två osläppta spel, mig veterligen. Så att, grattis, de kom på posten. Och jag tycker väl att vi gör så att vi ska väl säga också på att de kommer på posten när de släpps. När de släpps, precis. Vi kan tyvärr inte bryta street date på dem. Jag tycker vi gör så att vi lägger ut alla koder sen. På bloggen. Ja, så kan folk så spela det är där hemma för prova. Vet du hur många tröstpriser vi har? Nej, men vi har nog många. Vi har ju e-postadressen till de här, så att vi, om inte annat så kan vi bara höra av oss till dem och fråga lite. För vi har rätt mycket PC-saker. Ja, vi har så grejer till alla möjliga konsoler faktiskt. Mm. Så vi ska vi säga det att alla banor vi har spelat idag får ett tröstpris? Ja. För det var faktiskt riktigt bra banor. Ja, absolut. Det fixar vi på något bra sätt. Mm. Ha. Tack så mycket för oss. Ja, tack så mycket.